Yeah, god morgon och hjärtligt välkomna till Grötapods sjätte avsnitt här i säsong GC. Yeah. I'm going to tell you about the contrasts, the differences. There are several differences that you must take note of. The difference number one is that I am very much different in my awakeness today. Det är helt sjukt, jag sovit mycket kortare tid i natt. Fast i de senaste så sov jag inte alls mycket igår natt. För att då så vaknade jag typ hela tiden och i natt har jag sovit kontinuerligt. Så det är en viss skillnad, det är ganska bra. Men i natt så gick jag och la mig ganska sent. Och så vaknade jag så här klockan 6 och bara, yeah. Och då ska det ändå noteras att igår har jag haft en infektion i kroppen. Skulle jag tro. Jag tror att jag hade en infektion i min kropp igår. För att jag hade så ont i den och var så sjukt trött. Jag tror fortfarande jag har en infektion i kroppen, men det hände någonting sent igår kväll. Det var som att jag hade tagit någon sorts glädjedrog, för jag bara ville gå runt och krama alla och älskade alla i hela världen. Och idag känner jag samma sak faktiskt, men med energi. Jag tror inte jag ska köra så hårt på morgonpasset, men jag känner mig ändå... Jag känner mig sjukt glad, kroppen är lite... Den är, take it easy man, men jag är så jävla på det. Och idag så är jag skitpigg, jag sovit pigg. Så här bra är det. Men i alla fall, jag ska ta upp, jag har lite punkter som jag tänkte jag skulle ta upp i dagens, på dagens agenda. Jag har skrivit ner här. Punkt nummer 1, det är fett svårt att reglera värmen på en gasspis. Punkt nummer 2, det är fan omöjligt att steka ägg i en gryta på en gasspis. Punkt nummer 3. Det bränner fast så in i helvete när man försöker steka ägg i en gryta på en gasspis. Punkt nummer 4. Det är fett dumt att ge folk en teflonpanna men ingen teflonstekspade utan bara gafflar som man vet ristar upp stekpannan, för då vill man automatiskt inte steka i den utan använder sig en gryta när man har gasspis. Men först, något helt annat. Jag ska berätta om mina drömmar. I natt så har jag drömt saker som jag inte kommer ihåg längre. Jag har glömt det nu. Så därför pratar vi istället om något helt annat. Vi pratar om en hälsningsvideo som jag ska göra. Det är så att min film Kluvet psyke, min film, jag spelar huvudrollen, den manliga huvudrollen, den har premiär på lördag nästa vecka. Och eftersom jag inte kan gå på den här premiären på Nybro biograf, vilket är väldigt tråkigt, så har jag blivit ombedd att skicka en videohälsning. Så den håller jag på nu att spela in. Jag har skrivit ett manus och det är det pretto med den ambitiös som man ska vara när man är konstnär. Va? Och det känns sjukt bra. Jag började spela in första scenen igår och tog massa artister här som jag har här nere till min hjälp. Och det är så jävla bra! Alltså det blir så jävla bra. De är så coola alla här. De är så coola. Det är så nice energi. Alla är så nice. Och vi har trevliga sångmasterclasses. Och koreografin är jätterolig. Söta barnteatrar. Och jag blir bara så glad av allt det här materialet. Och de här människorna, det är nästan... Fuck you. Fucking ass all this shit motherfucker. Fucking ass. Fuck. Så jävla bra. Jag är så jävla glad. Så att... Nu kan ni ju gå elda torv, mina vänner. I love you. I love everyone. Jag vill krama alla. Och som inte vill ha en krama mig, jag vill inte få någon. Men jag vill krama dem. Jag vill krama dem ändå. Ja, just det. Jag är en hippie. Peace.